Välkomna till TV4-nyheterna live. Ja, för en liten stund sedan kom beskedet att Kenneth Gärdestad, låtskrivaren, är död, 69 år gammal. Det bekräftar familjen för Expressen för en liten stund sedan. Det var tidigare i morse som han gick bort. Och det handlar om sviterna efter hans cancer. Cancer som han fick 2003. Och nu senast efter februari då han mottog ett hederspris på Grammyskalan så blev Kenneth Gärdestad allt sämre och har inte återhämtat sig efter sviterna där. Och idag alltså, tidigt i morse, så kom beskedet. Eller så fick familjen reda då på att Kenneth Gärdestad dog. Nu ska jag prata med Cissi Renström Suna, vår reporter. Cissi, vad säger du om beskedet att Kenneth Gärdestad nu har gått bort? Ja, det är naturligtvis jättesorgligt, men det är ju inte oväntat, för att han har ju varit väldigt sjuk. Och när jag träffade honom i januari inför premiären av Ted-filmen om Kenneth Gärdestad, så vi hade verkligen ett fint möte där hemma i hans hem, som var faktiskt det hem där även Ted bodde när han var sjuk. Och då berättade han för mig att han dels hade sin lymfcancer i botten, men sen hade han ju också sin hudcancer som gjorde att under hela... Jag märkte liksom ingenting egentligen under intervjun. Han berättade liksom att hela kroppen bara klia. Så han hade jättesvårt, och sen på något otroligt sätt så lyckades han ändå hålla liksom livskraften uppe och sådär. Så att man blev alldeles rörd och berörd och beundrande inför hans liksom livskraft. Men man förstod ju att det inte var långt kvar. Om man ska bara prata lite om vem Kenneth Gärdestad var. Som sagt, han fick ju senast nu under Grammyskalan ett hederspris. Kan du berätta lite om honom och det han har gjort och de låtar som han har skrivit, bland annat tillsammans med Ted Gärdestad, hans bror? Ja, så Ted, han berättade för mig, jag kände ju inte honom, ska jag verkligen säga, men han berättade ju då att ända sedan Ted var liten och fick sitt första dragspel typ när han var 5 år eller något sånt där och skrev sin första låt, så skrev ju Kenneth då texten till de här låtarna. Jag tror att det var någonting med Sollentuna valsen eller någonting sånt där. Men sen hade ju de... Ted var ju den här lite vilde. Alltså, han var kanske lite vildare. Så Ted tror jag som var... Eller Kenneth då som var storebror och ganska många år äldre. Han var väldigt omhändertagande. Och så var det ju det här helt genialiska samarbetet som de hade. Ted skrev musiken och Kenneth skrev de här fantastiska texterna. Och han har faktiskt skrivit egentligen alla utom en text till Ted Gärdestads låtar. Och just den här kombinationen med låtarna, melodierna och de här texterna, det var ju det som var den här stora framgången. Och sen var naturligtvis Ted var ju liksom förgrundsfiguren i och med att han sjöng och han var den stora idolen. Men hela tiden fanns ju Kenneth där och deras samarbete och den här kärleken. Man kände ju det liksom att den här kärleken och kärleken till varandra, så den omhändertagande, det fanns ju där hela livet. Även när Ted blev sjuk också så var ju Kenneth väldigt engagerad i Teds hälsa och sånt. Men sen var ju Kenneth Gärdestad, han var ju utbildad arkitekt, så han hade ju liksom en annan karriär också. Kan du berätta om det? Nej, det är inte så mycket mer än att han var arkitekt. Och jag jobbade som arkitekt också vid sidan av det här när han skrev de här låttexterna och så. Mm. Vet du varför han valde att stå på ett sätt ändå i skuggan av Ted Gärdestad som ändå var frontfigur på ett helt annat sätt? Ja, jag tror inte att han upplevde sig som att stod i skuggan egentligen. Alltså det är klart att Ted fick mest uppmärksamhet, men jag tror inte att Kenneth led av det på något sätt, utan De var i team de här två. De tyckte väldigt mycket om varandra. Och sen när Ted blev sjuk också så blev det ju en annan uppgift då, som storebror och hans föräldrar och allting. Då gick ju väldigt mycket om ut på att få Ted att må bra och försöka ta hand om honom också. Och Kenneth Gärdestad har ju också varit engagerad i det här. Alltså hur man som anhörig till en psykiskt sjuk människa ska få hjälp och stöd och hantera det. Mm.
På vilket sätt har du var inne lite på det, melodierna och annat som har väldigt lyckat i konceptet med Kenneth och Teds musik tillsammans. Men på vilket sätt har det fått påverka låtskatter när det kommer till övrig musik och inspiration till andra låtskrivare, tror du? Ja, det vet jag inte. Men det enda jag kan säga är ju att de förstod varandra så väl. Så att när Ted skrev musik, då visste jag... Alltså, de hade någon form av symbiotiskt. Alltså, Kenneth satte ju ord på det som Ted ville uttrycka med sina låtar. Och det förstår jag var... Alltså, det är ju lite unikt. Och sen kan jag säga att när jag träffade Kenneth Gärdestad, det var ett jättefint möte. Och jag tyckte så himla mycket om honom. Han var en fantastiskt fin människa. Som jag upplevde det. Mm. Och du nämnde att du träffade Kenneth också för inte allt för länge sedan. Och pratade bland annat då om filmen. Och om jag förstår rätt så tror jag att vi har ett klipp från just där du träffade Kenneth för att prata om Ted Gärdestads film. Maria Forsblom träffade Kenneth för att prata om just Ted Gärdestads film. Vi ska kolla på det kort. Årets hederspris. Stort grattis, Kenneth Gärdestad. Tack så mycket. Det är lite snorigt. Ja, det är ett tårögt. Naturligtvis så blir jag avtrackad på det här sättet. Som mitt hederspris. Eller det kallas ju inte hederspris. Det ska bara heta Grammis. Har jag fått lära mig. Det är tydligen två olika saker. Så det är Grammis som jag ska tacka för. Nej, säg något du. Ja, jag säger någonting. Det var väldigt fint att se dig där inne och se hur du mottogs av publiken. Hur kändes det för dig? Ja, det är klart hjärtevärmande. Men det fick jag ju liksom stapla mig fram där. För att det är som sånt liksom, tårögt ögonblick liksom. Så att jag är oerhört tacksam för det här. Det betyder mycket för mig och för Ted också. Ja, vad tror du att brorsan skulle ha sagt om han var här idag? Han har sagt grattis, Kenneth. Jag märker att det är känslosamt för dig. Vad sa du? Ja, jag ser att det är känslosamt för dig. Det är väldigt känslosamt. Så att man får vara tacksam för det också. Att det har blivit så här. Att jag har uppmärksammats ihop med Ted. Så. Helt ovärderligt. Nu när du blir tackad för det livsverk som du och Ted har gjort. Vad tänker du på framförallt? Vilka stunder kommer du ihåg? Det är väl när vi sitter och jobbar med musiken i studion. Men när jag får göra texterna till Ted. Att han liksom tillät mig att göra det. Vad fan, det känns så. Det var inte så himla självklart liksom. Att jag skulle skriva texterna. Men vi började tidigt. Med kolapapperskung. Och jag ska berätta en historia, kanske inte sant, men det hände med dagen och solen sken på himlen. Jag var på vandring från Kairo till en stad i ökensanden. Men solen brände så jag spände upp mitt paraply. Och jag gick och jag gick och jag gick tills jag fick en liten prick. Jag har gått och nu har jag fräknat fått. En av de tidiga låtarna vi gjorde. Du sa på scen att det kanske var sista gången som ja, vi fick se... Ett... Det känns så nu, men det hoppas jag inte. Nej. Utan det var... Men idag har det varit jättejobbigt. Så att jag har fått ta i liksom och stå ut med det här. För att jag har en allvarlig sjukdom och bara till och med två olika. Mm. Både lymfom och hudcancer. Så att det... Det är lite jobbigt, men det här uppmuntrar jag. Jag får leva med det här länge. Ja, verkligen. Ja. Och det märktes att det var väldigt många som var glada att de fick vara med dig här och få vara med om den här stunden med dig, så tack för det. Tack så mycket. Mm.
Där var vår reporter Maria Forsblom som träffade Kenneth Gärdestad i och med att han alltså tog emot ett hederspris på Grammy-skalan tidigare i år. Och nu idag så kom alltså beskedet för en liten stund sedan att Kenneth Gärdestad har gått bort.